2459 eller 5136 Mattetvå, WC Vux. Eh, anta att du vet att 10 upphöjt till 0,3 är cirka 2, jämfört närmare värdet till logaritmen 2000. Eh, log 2000 är en produkt av 2, därför vi måste ha 2. Det är jätteviktigt. Multiplicera med eh, Tusen, som är log av två multiplicerat med log av tusen. E, då har vi log av två. E, log av två kan vi skriva så här. Tio upphöjt till Eh, log av två är lika med eh, två eh, nej tio upphöjt till negativ tre kan vi skriva, sådär Ser inte det, det här. 0,3 inte negativt. 0,3 ,3 är lika med 2 om och om i och och och, och endast om. Vi har 0,3 är lika med log av 2. Den ska vi använda. Så log av 2 är 0,3 och... Eh, jag ska inte använda en, förlåt. you must end with the first log ab log at so log at is our log of 2 adararma log, log of 2 is 0, 3, as we have shown. And log of 2 r zero point three, comma 3 so we are log of 2000 r 3 so that's what i 3 comma 3 for the next B så har vi log av 8, det är samma sak som eh, log av... Det finns två sätt ni kan göra. 2 multiplicera med 2 multiplicerar multiplicera med 2 som är log av 2 och med log av 2 med log log av 2 enligt lagen 1. Så har vi 0,3 och därmed 0,3 och därmed 0,3. Så har vi 0,9. Eller, skriver jag eller här, ni kan göra så här. Log av 8 är lika med log av 2 på till 3. Den kan ni använda. Så ni kan ni använda tredje lagen som är 3 multiplicerad med log av 2 och 3 multiplicerar med log av 2 är 0,3. Så har vi 0,9. Ni får exakt samma svar.